Det här är Tankar för dagen i Sveriges Radio P1 med poeten och artisten Emil Jensen. När jag var liten tyckte jag att detta med att ta ställning var bland det modigaste som fanns. Det tyckte jag även när jag var mellanliten och ganska stor. Ta ställning, det klingade så fantastiskt. När jag började engagera mig som tonåring och själv tog ställning kändes det därför extra bra. Det klingar fortfarande fint i alla fall ibland. Men det har gått lite inflation i att ta ställning, och framförallt i att göra det snabbt. Jag har märkt en tendens att många nu gör sina ställningstaganden, inte minst på sociala medier, innan själva händelsen som de ska vara för eller mot ens riktigt har hänt. I alla fall inte hunnit hända så pass att det är rimligt att ta ställning till den. Och ju snabbare detta med ställningstaganden går, desto mer har jag börjat tänka att mod nu snarare kan vara att lyssna in och att vänta i alla fall fem minuter, eller gärna fem veckor, innan vi tar ställning för eller emot. Eller välja en tredje väg för den delen, som kanske varken är för eller emot. Så mod kanske inte är att hoppa på snabba eller enkla lösningar, utan att avvakta och sätta sig in i vad det handlar om. Att våga vänta, trots att de som brukar tycka samma som en själv redan har bestämt sig och ropar lockande en bit bort att du ska följa med. Mod var för mig tidigare ofta förknippat med att någon höll ett branttal, Men jag tänker att mod nu snarare är att lyssna på ett branttal Eller varför inte på ett samtal? Våga väga, tvivla, tveka och sen lyssna lite till på någon helt annan sida. Grupptryck var tidigare så genomsyrat av jantelagen. Att ta ställning var att sticka ut, och sticka ut skulle ingen göra. Nu ligger grupptrycket snarare tvärtom på att göra ständiga, snabba ställningstaganden. Ofta utan en chans att grunda dessa i vetenskap, än mindre låta det bottna i oss själva. Jag minns i lågstadiet när det en gång om året serverades risgrynsgröt i matsalen. Till detta fick vi tillbehör som hette saftsås. Det var oklart vad detta var, men alla älskade saftsås. Utom jag. Jag ville ha mjölk och kanel i gröten. Jag fattade inte ens vad saftsås var. Det gör jag fortfarande inte. Men jag var livrädd för att inte gilla något som alla andra gillade. Så för att ingen skulle misstänka att jag inte älskade saftsås fick jag en gång om året låtsas att jag spillde ut ett glas mjölk i gröten. Nej, sa jag. Åh, så klumpigt. Nu måste jag ju äta den här gröten med mjölk i. Då kan jag lika bra hälla i lite kanel. Så tokigt det blev. Ah, då kan du inte ha saftsås, sa någon vid bordet. Åh, så fruktansvärt, sa jag och jublade inombords. Varje år, samma charad för att ingen skulle misstänka att jag inte älskade saftsås. Jag kunde till och med medvetet göra bort mig genom att snubbla och hälla ut mjölk på tallriken. Trots att det värsta som fanns var att göra bort sig. Men det fanns grader i helvetet och hellre snubbla än att inte gilla rätt saker. Det skamliga är att tycka om fel saker, fel mat, fel personer och fel åsikter följer en genom livet, i det lilla och i det stora. Vi tror att vi är fria, men verkar glömma bort att grupptryck finns precis överallt. Normer är det största och starkaste grupptryck som finns. Och normer finns i alla grupper, även i de mest normomstörtande grupper. Och när alla blixtsnabbt tar ställning är normen förskjuten. Då krävs mod för att låta bli.